Hockey tisdag på plats i Catena Arena i Ängelholm för mötet mellan nian Rögle och åttan Leksand. Skiljer en poäng lagen emellan. Matchstart om knappa 15 minuter och de möts i övermorgon igen då i Leksand. Första teckningen, Brady Ferguson förlorar den, eller om ni så vill Patrik Zackrisson tar händen. Borta laget Leksand i mitt. Anton Lindholm med det första långa spelet. Så kommer ett avslut där på Wallinder studsande puck. Riley Sheen tar den. Sheen testar och det blir retur här för Michael Kaplan. Men Armalis är med vid den stolpen också. Lång förflyttning. Martin Karlsson. Martin Elias dyker upp där och där fanns också Karlberg. Bratt. Det är en räddning, va? Höger benskydd tror jag på. Väldigt bra målchans för Marcus Karlberg. Som du sa, påpekat. Många täckta skott av Leksand. Ja. Här kommer ett avslut från Stål Lyrenäs och den är i ribban. Här var det ingen som var i vägen förutom ribban då. Oskar Stål Lyrenäs. Östman för Kemper. Framför mål är Östman och då leder borta laget. Efter 9 minuter och 43 sekunder. Kalle Östman, ett frågetecken inför matchen. Nu är han ett utropstecken. Heinemann. För Knuts, Ashton framför buren. Kommer ett avslut som är hårt och går i mål! För ytterligare ett Leksands mål är Olle Alsing som laddar där borta. Ja, jättebra av Carter Ashton som tar sig in framför mål. Jag gillar hur man trycker sig ner på högersidan av... Östman, Zackrisson mellan cirklarna. Bra spelat för Klus. Oh, den stod Ashton och bara väntade på att slå in. Ja, han slog till klubban i isen. Spela mig! Mm. Alltså, det är inte skillnad på självförtroende när Leksand spelar powerplay nu. Det har ju varit... Fickar Lange. Han får inte ut pucken. Får inte ut pucken. Sandin är väg. Oh, Patrik Zackrisson mot Kristoffer Rifalk! Oh. Skjuter han mitt i plocken där. Sen kommer upp den där pucken också. Elvenäs. Fischer, bra spelat Östman! Och Leksand gör 3-0. Det är den här Kalle Östman! Han spelar på en något högre nivå än alla andra ikväll. 3-0 borta laget! Keito tar den där på fladdrande puck. Här kan man... Nej, han får lite undan pucken. Keito håller kvar den. Klus där! Och där är 4-0 för Leksand! 4-0 för Leksand! Mål nummer 1 överläge. Justin Klus! Oskar Pettersson. Oj, ganska bra skott. Behöver någon som åtminstone kan skicka in en junior på Anton Lindholm. Ja, varför inte? Kommer att få en tvåa med sig. Anton Lindholm kommer att åka ut, men kanske också Pettersson till sist åker ut också här när det blir lite MMA, eller vad blir det, brottning kanske? World Wrestling. Inget slagsmål utan mer än brottning. Ja. Men ändå att... Jesper igen. Upp. Vi kan avvakta till Tambellini har kommit ut och är Tambellini med det hårda handledsskottet. Ferdin. Engström hänger dit den bakom Mantas Armalis. 1-4, 17-51. Han är förbannad, Mantas Armalis. Det där kändes onödigt att släppa in det där målet. Och få göra det. Armalis räddar ytterligare en gång. Den 36:e räddningen av 37 möjliga. Säkert som du var inne på. Irriterad för att han var tvungen att släppa in ett mål där som Engström gjorde efter 17-51.